Ja, Emilia, nu när vi har det här också. En av de absolut mest aktuella frågorna senaste tiden har ju varit det här med studentbostadsbristen. Ja, absolut. Det diskuteras ju väldigt mycket. Ja. Och det ligger också på ditt bord, kan man säga. Liksom, ja, det är en, absolut. Det är en stor stadsplaneringsfråga. Vad har Miljöpartiet för politik? Det är en stor fråga nu, men vad har ni för politik här i Stockholm? Jag skulle vilja säga att en av de viktigaste frågorna, det är ju hur man väljer att bygga bostäder. Och att man bestämmer sig för vem man vill bygga. Det finns ju massa små åtgärder man kan göra. Som kan lösa akuta problem. En stor båt, som det har sagts. Det tycker inte jag är fel. Eller att man inventerar lokaler som ska byggas om senare. Men det viktigaste är ju att man bygger långsiktigt. Och där är ju en väldigt viktig fråga, handlar ju om att bygga mindre lägenheter. Nu byggs det ju ganska stora lägenheter, eller väldigt stora lägenheter av det som byggs. Det gör det ju både dyrt, och dessutom så är det ju ganska ineffektivt. Det har ytan på det som byggs har ju ökat väldigt mycket de senaste decennierna. Så att vi vill ju att det ska byggas mindre lägenheter i mindre storlek, och då får man in fler lägenheter. Och att som också passar för studenter då? Ja, då kan de ju vara 20-25 kvadratmeter istället, och då kan man ju bygga fyra sådana istället för en väldigt stor lägenhet. Och alltså att man också reserverar en viss del av allt som byggs till för unga och studenter. Mm. Jag tror det är otroligt viktigt. Mm. Vi har sagt ungefär var femte lägenhet som byggs i Stockholm ska vara för unga och studenter. Mm. Och då räcker det ju inte att, som alliansen som styr nu säger, att man vill det och man hoppas och man önskar att byggbolagen ska genomföra det. Utan vi vill ju att stan, när man bygger på Stockholms mark, ska säga att nu måste ni se till att det byggs för unga och studenter. Det finns ett projekt som pratas mycket om nu just nu. Det är ju det här Albanoprojektet. Mm. Och det är då alltså ett campusområde som ska byggas mellan Stockholms universitet och KTH. Och här planeras det ju studentbostäder. Mm. Jag tror att det är 800 som är planen. Hur ställer sig MP till det här? Kommer MP liksom sätta käppar i hjulet? Eller är det, ja, det där är ju en delikat fråga, kan man ju säga. Det är ju två stora viktiga frågor som blir en liten motsättning just i Albanområdet, och därför blir det ju väldigt spännande. Så som vi har sagt hittills i kommunfullmäktigegruppen, det är ju att vi ställer oss bakom att det ska byggas studentbostäder där. De ska vara anpassade, alltså byggnaderna ska vara anpassade så att de inte bryter mot värdena i nationalstadsparken. För det här ligger ju inom nationalstadsparken, som är en helt unik miljö som både har skyddat kulturhistoriska värden och ekologiska värden. Och tidigare har vi ju alltid sagt nej till all byggnation inom nationalstadsparken i princip. Mm. Det finns en stor del av det, den här platsen är ju idag ett grusområde. Ja. Och det är ju ganska rimligt att man då kan använda det. Men det är ju också så att om man hela tiden bygger i nationalstadsparken, så man hela tiden naggar på det. Men jag tror att det kan vara en vettig kompromiss i det här läget, just när det gäller studentbostäder och just när det är inne på ett campusområde och just när det är en grusplätt. Så det är ett ja här från er sida? Ja, för min del så är det det. Jag tror att, men däremot så behöver vi ha en levande diskussion om det här, så att vi inte tappar bort det som är grunden. För vi i Miljöpartiet har också värnat väldigt mycket kring nationalstadsparken, och det är också ett stort värde. Okay. Var det ett långt, ja, långt, men jag hoppas att det var bra.